Då säger jag välkommen till partigrillen, nu med Centerpartiet som har valt att skicka sin chefsekonom Martin Ådahl. Välkommen hit. Vilken är Centerpartiets Tack. Viktigaste fråga här i Almedalen 2013? Ja, nu tveklöst jobben. Att med en mer jobbvänlig politik på alla plan, minska kostnader och krångel och så vidare, så att vi kan få ner utanförskapet ännu mer trots krisen med hjälp av mer jobbvänlig politik. På sikt är ju klimatet den stora frågan för oss allihopa, och den trycker också på. Men här i Almedalen, här nu, tveklöst att vi får mer jobbvänlig politik i hela Sverige. Par av Centerpartiets viktigaste frågor. Men här i Almedalen finns ju en uppsjö andra åsikter som förs fram av en mängd organisationer. Vi har rotat runt lite grann bland stora organisationer och också bland gräsrötter och bjudit hit tre av dem till partigrillen. Man kan säga att vi ger Almedalens särintressen fritt spelutrymme att hårdrosta ett parti som de är oense med i vissa frågor. Reglerna är enkla och lika för alla. Grillarna har 4 minuter på sig att fråga precis vad de vill. Det här är ingen debatt, utan grillarna ska fråga ut, pressa, och partirepresentanten här ska svara på frågan. Jag håller koll på tiden och lägger mig bara i ifall det krävs, till exempel för tydlighetens skull. Jag illustrerades här i partigrillen med Centerpartiet. In kommer nu Petra Modé från Folkkampanjen mot kärnkraft och kärnvapen. Vad vill ni då? Ja, vi vill såklart avveckla kärnkraften. Det vill ni. Vi kommer inte sluta arbeta förrän vi har gjort det. Nej, det har funnits sedan 1980 och kampen fortsätter. Nu har du 4 minuter på dig att grilla Martin Ådahl. Kör igång. Det ska jag göra. Tack. I ert idéprogram så står det att ni vill avveckla kärnkraften. Hur går det ihop med att ni sitter i en regering som vill ha kärnkraft under överskådlig tid och dessutom har gjort det möjligt att utöka antalet reaktorer? Alltså, vi har ju sagt två saker. Det ena är att vi tillåter folk att bygga nya reaktorer, men samtidigt sagt att de ska bära alla sina kostnader och de ska inte på något sätt subventioneras av staten. Och du, precis som jag, är övertygad att om kärnkraften bär alla sina miljö- och säkerhetskostnader, då är den så olönsam att ingen är beredd att bygga kärnkraftverk, därför att de är för stora. Och det vi ser just nu är ju faktiskt att trots allt prat om detta så är det ingen för närvarande som bygger något kärnkraftverk. Vattenfall har ju begärt att få tillstånd nu. Vattenfall har begärt att få tillstånd. I Finland så har man, bygger man Olkiluoto 3. Ja. Man har i förrgår var det kanske, så fick Rosatom avtalet klart för att bygga Pyhäjoki. Ja, och de här kärnkraftverken, och det beror ju på för att kärnkraften inte bär sin egna kostnad. Man kräver inte att de ska ha ansvarsförsäkring som täcker alla skador som de kan bli. Nej, men det resonerar vi annorlunda. Avfallskostnaderna har vi också stora problem med. Strålsäkerhetsmyndigheten gör olika beräkningar beroende på vem som ställer frågorna. Ja. Och vem som sätter parametrarna. När ni ställer frågorna så kommer med en rapport som säger att de räcker, pengarna räcker. Ja. Men om vi kör dem lite längre, vi lite högre effekt och vi spekulerar i aktier, så vi hoppas att vi ska få mer utdelning på de pengar som halva vi kommer. Halva tiden kvar. Och sen dessutom så ändrar man räntesatsen, vilket ingen annan än nationalekonomer förstår vad det betyder. Men det innebär ju att investeringar som har väldigt, väldigt lång avbetalningstid, där blir kostnaden nära noll. Det får Martin Ådahl. Jag kan bara säga att nationalekonomer förstår vad det handlar om, och det är inte bra. Man kan inte hålla på och fibbla med siffrorna och med metoderna. Men bara ni gör för att ju få det. Det är ju det ni har gjort. Ja, alltså, de måste komma med de riktiga kalkylerna så att vi får de riktiga pengarna. Vi kommer hålla i det. Jag kan säga till dig. Det är att vi kommer att hålla i den här att vi ska inte subventionera kärnkraften, den ska bära alla sina kostnader ända in i kaklet. När kommer Centerpartiet att lägga skarpa förslag och avveckla? Hur ska det gå till rent konkret? Säger ni ingenting om. Vi har gjort den här dealen att vi tror att den avvecklar sig själv om vi verkligen bär sina kostnader. Så ni och att vi samtidigt får en massa vindkraft. Alltså, vi är ju lika övertygade båda två att om de bär sina kostnader så kommer den att försvinna. Ja, men när då? Ja, så fort de blir för gamla. Vattenfall har redan bokat tid. Det finns ett problem att Vattenfall är statligt ägt. Det är statligt ägt. Ja. Det får vi hålla ögonen på. Du tänker alltså sitta en regering som kommer att bygga ut statlig kärnkraft? Ja, alltså Vattenfall ska inte bygga kärnkraftverk på skattebetalarnas pengar. Kommer Centerpartiet att vara med och bygga ut kärnkraften? Det är ett val nästa år. Ja, jag tror... Svara på frågan. Svaret är
Ja, svaret, alltså, du ska, man ska få sådana här Feldin-svar på den här frågan. Ja, min poäng, vad jag säger för någonting är, vi har gjort en uppgörelse. Målet var att bli av med kärnkraften och få vindkraften. Den 2010 går ut, och vi skulle tror, den ha varit avvecklad. Den bygger på tron att kärnkraften inte lönar sig om den kostar sina kostnader. 2010 tror, skulle den ha varit avvecklad. Ja, men vänta, får jag bara svara på, jag håller ju med dig på att svara på den här frågan. Grejen är den att om den här överenskommelsen håller, då kommer vi ju aldrig behöva sitta i en regering som bygger en kärnkraft, för då kommer aldrig vara lönsamma. Och den därför tror jag att då kan bra... vi få både de bra sakerna och slippa. Den enda som har gett konkret svar är ju faktiskt Vänsterpartiet. Kan centerpartisterna lita på Centerpartiet? Kort nu, tiden är ute. Ja, alltså, kärnkraften ska vi icke släppa fram med några som helst subvention, och när den värsta kostar så kommer den också försvinna. Tack så mycket, Petra Modin.